Brist på mörker i Österbotten, skriver Österbottens tidning. Nej, det stämmer aldrig. Hur sa du så? Gör mitt hjärta, är det så in i helvitas mörkt. Det går aldrig bort. Mörkret finns i vårt österbotniska blod. Men du har väl Jesus i ditt liv? Och mörkret. Och de slåss med lasersvärd. Det är Star Wars. Det säger du nu efter att jag har varit kyrkans ungdomsledare i 25 år. Jo, det säger jag nu. Ja, du måste börja med det byxan.